Och idag ska vi spela Slither.io. Och jag är så pass peppad på det här att jag kommer att döpa mig till Slither-kungen. Okej? Okay? Så ni vet alla hur det här funkar. Man är en orm som ska försöka bli... Wow! Wow! Det är magiskt, det är magiskt, det är magiskt, det är magiskt. Det är mitt, det är mitt. Åh, nej, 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 nej. Jag kommer börja med mig in. Nej, okej. Jag vägrar. Jag vägrar. Jag vägrar. Du kommer få problem. Det är du som kommer få problem. Vi tar ytterväg. Vi tar ytterväg. Okej. Okay. Ta det bort härifrån. Oh! Nej! Okej, okay, Slither-kungen är inte en kung än så länge. Slither-kungen är typ en prins bara. Men det är okej. Okay. Så vi kommer göra så här nu. Vi ska ta lite försiktigare nu. Men när man ser en jättestor orm, en jättestor slither blir kaputt, då vill man ju dit bara och ta upp allting. Så är det. Men vi ska se här nu. Vilken plats ligger vi på? Jag tror vi ligger på jättelångt ner. Vi är inte ens i topp 10 kan jag säga. Så vi gör så här nu, vi håller oss i utkanten här. Kanske kan vi snylta på någon jättestor rackare. Men vi vill ju inte att... Wow, okej, okay, den där ska vi försöka undvika. Mitt mål är att vi ska bli... Jag vet inte hur stor det ska bli. Wow, kan du sluta upp med det där? Ursäkta, tack så mycket. Alltså är det bara för mig också som slider alltid verkar lagga lite grann. Det är lite drygt. Okej, okay, jag tar upp det här. Boom, vi speedar på. Nice doodle. Jag vill veta hur mycket pengar jag har. Eller jag ser ju det där, jag har ju 125 i längd. Och de där uppe i leaderboarden, de har typ 38 000. Okej, okay, vi måste vänta på det här. Och jag vill jättegärna veta också. Skriv i kommentarsfältet ni, mina vänner. Okej, okay, vi speedar. Vad är ert rekord i slider? Jag vet inte riktigt vad mitt rekord är. Jag spelade in en video för jättelänge sedan på min första kanal. Jag vet inte riktigt vad mitt rekord var då, men jag kommer ihåg att jag blev riktigt drackarstor. Jag tror att jag faktiskt varit serverns största, men det säger inte så mycket. Okej, okay, vi ska se. Nu ska vi försöka utmana lite grann också. Nu har vi varit lite på den safe biten. Ska försöka ta den här kanske. Jag vill se till att inte... Jag vill inte vara allt för kaxig. Oh, wow! Det där var riktigt nära. Det är sånt som är säker. Okej. Vi båda tänkte likadant där. Men det är okej, okay, det är okej. Okay. Okej, okay, han får följa mig också. Jag är faktiskt rätt så stor. 268 är vi. Nice. Sluta håll på och följa efter mig, mannen. Sluta följ på. Alltså jag borde egentligen skaffa ett skin i det här också. Ett gult skin. Wow, den där. Han verkar vara noob. Okej, vi ska se. Han åker bara rätt fram. Boom! Nej! What? Nej! Ah, det är alltid det där som händer när jag håller på. Slither-kungen är inte en kung som sagt. Vi. jag lovar mig själv nu. Jag lovar er också. Nu ska jag försöka ta lite lugnare. Jag behövde inte utmana den där killen så där mycket. Jag hade bara behövt ta det lite lugnt, okej? Okay? Jag kan gärna smaska på de här små maten som finns här. Men man blir så himla sugen på att vilja eliminera lite större också. Ja, det är liksom det bästa. Wow. Okej. Det hade varit nice om vi kunde ta den. Men just det. Jag skulle ta det lugnt. Ni ser, jag kan inte låta bli... Ah, vad synd, vi är bara på 59 än så länge. Vi är knappt på 100. Rackat på någon. Okej, vi får sätta på lite grann här. Men en sak som är bra, det är att vi faktiskt har en gul skin här nu. Jag gillar det. Eller det är ungefär gult. Det är lite beige gult kanske man kan säga. Men vi ska se nu. Wow. Det är liksom, man borde hålla sig nära andra ändå. För ifall de failar, då kan man liksom äta upp deras mat. Men... Vi får inte vara för aggressiva, för ni vet vad som händer då. Slither-kungen blir inte längre en slither-kung då. Då blir han någonting helt annat. Okej, okay, då blir han slither-noben. Och det vill man inte. Okej, okay, slither-tönten, det är jag det. Wow. Oh, ja. Jag lyckades. Äntligen lyckades jag, mina män. Wow, jag tog han också! Alltså, jag är ett pro. Vi bygger in den. Vi tar det lugnt. Okej, mina vänner. Kolla. Vi är nu på snart 1000. Det där gjorde jag så bra. Jag borde inte ha gjort det där egentligen. För jag lovade mig själv att jag skulle ta det lugnt. Jag är inte Slither-kungen. Men tydligen är jag. Wow, okej. Vi drar bort den här. Nu vill jag bara andas lite grann. Vi är snart uppe på 1000, mina vänner. Och mitt mål i den här videon är att ta med 1000 att komma upp på topp 10 i den här listan. Men då behöver vi komma upp till 10 000. Åh, nej. Okej, vi får sätta på. Yes, där fick det. Just det. Wow, den där stora vill jag ha. Nej, försvinn inte från mig nu. Okej, okay. Nej, jag kommer kunna bli inlåst här. Och det vill man inte. Wow. Det negativa när man börjar bli lite större som jag är nu, jag är inte jättestor, men jag är ganska stor, det är att man liksom växer typ ingenting av att äta de här. Wow, kolla in där i mitten. Den där skulle jag vilja ha. Åh, nej.
Åh nej, kolla. Jag tror han är instängd också. Okej, okej. Åh nej, nej. Gör inte sådär. Åh, det där var nära igen. Alltså, det är så sjukt nära. Vi är fortfarande bara på 1000. Vi behöver längre. Det är det vi behöver. Nej! Han lurade mig. Jag dör. Rackars bananer. Så mina vänner, skriv i kommentarfältet. Vad är ditt rekord i slidder? Det var en lite kortare video i den här videon. Men strutsamma. Vi ses i nästa video. Ha det bra. Hej då!